Hejsan och välkomna hem till oss. Jag heter Andreas. Och jag heter Marie. Och vi har varit familjehem sedan ett antal år tillbaka. Och vårt samarbete med bogruppen kom sig av att de kontaktade oss och frågade om vi var intresserade av en placering som vi sedan tackade ja till. Vi kände att matchningen av placeringen och att vi klickade väldigt bra med företaget, bogruppen. Ja, vi har valt att, vi har väl egentligen aldrig specificerat egentligen kön, ålder och liknande, etnicitet eller någonting sånt, utan vi har kollat på vad som matchar oss och våran familj och hur det funkar med de andra som bor i familjen. Hur ser stödet ut? Vi har ett väldigt bra stöd. Vi har bra kontakt. Det finns alltid någon att prata med oavsett tid på dygnet. Och stöd i allt. Stöd i allt. Ja. Är det någonting som vi går bet på, som vi känner att vi inte klarar av själva, så finns det alltid någon att fråga och ta hjälp av. Och dygnet runt. Ja. Vad är det bästa med att vara familjen? Ja, det är, jag höll på att säga, det är att få vara familjehem. Ja. Nej, det är att få ge sådana som inte har möjligheten hjälp, att få ge barnen en trygg och kärleksfull boende och att få känna gemenskap. Ja. Och finnas där. Ja, finnas där. Som stöd i allt. I de olika behoven som behövs att kunna stötta och ge hjälp. Vad skulle ni vilja säga till de som funderar på att bli familjehem? Prata. Hör med familjehem som ni kanske har i den närhet. Eller att sök kontakt med någon som kan ge råd och tips. Vad som skulle passa er familj. Prata med företag, bogruppen. Konsulenter som kan ge er svar på frågor. Prata inom familjen, prata med eventuella barn, hur de känner just med ålder och liknande sånt där som kan komma i framtiden när det kommer. Och tänka igenom vad som man tror kan passa ens familj. Ja, man har lite. Vilken form av placering, det finns ju lite olika tidsspann, om det är jour eller uppväxt och vad som kan uppstå. Ja, prata med folk som har erfarenhet eller som har varit med tidigare. Och var inte rädda för att testa. Nej.